Hej och välkomna till Biostock Studio där vi idag har med oss X-Brain Biofarma och BD Martin Åmark. Välkommen hit! Tack så mycket! Eh, biosimilarer arbetar ni med. Kan du berätta lite kort om vad, vad det är för någonting? Ja, det är helt enkelt uppföljningsläkemedel på redan godkända biologiska läkemedel som vi kan hantera efter patentutgång. Eh, Sen motsvarigheten till generika fast på biologiska läkemedel. Och Varför är det här intressant? Det här är troligtvis ett av de snabbast växande segmenten inom läkemedelsindustrin idag. Väldigt många stora biologiska läkemedel som förlorar patentskyddet under det här årtiondet och den här marknaden kommer femdubblas under det här årtiondet. Så det är ett jätteintressant segment. Hur väljer ni ut de här produkterna som ni väljer att gå med så att säga? Vi utvecklar då produkter som kan komma till marknaden där patentet på originalläkemedel går ut. Vi vill gärna att originalläkemedlet ska vara över en miljard euro i försäljning så att det finns ett bra business case i grunden. Och sen också att vår patenterade plattformsteknologi ger oss en signifikant fördel när det kommer till produktionskostnad på den här specifika produkten. Mm. Och det är där just med produktionskostnaderna där den stora skillnaden ligger så att säga. Hur ser konkurrensen ut mot andra bolag som också har riktat in sig mot bioseminaler? Jag skulle säga givet marknadens storlek att det är relativt lågt konkurrenstryck i dagsläget. Det kan finnas 50-20 aktörer globalt som är innovation till av den här typen av produkter. Men tittar man på varje specifik molekyl så kanske det är 3-5 biosubilarer typ sätt, som kommer till marknaden. Um, och, uh, vi särskiljer oss då som sagt med vår patenterade plattformsteknologi vilken vi bedömer ger oss en signifikant fördel när det kommer till produktionskostnad. något som vi tror kommer att vara viktigt ur ett uh, långsiktigt perspektiv. Mm. Ni uh, är ju nu aktuella med en emission uh, där ni avser att ta in lite drygt 300 miljoner, 342 om jag minns rätt. Du får gärna rätta mig om det 343 tror jag. 343 uh, Vad ska ni använda de här pengarna till? Främst handlar det om att ta våran ledande produkt som redan är godkänd och lanserad i Europa till USA. Vi förväntar oss att få ett godkännande från FDA i april i år. Men sen är det en del förberedande arbete som krävs och tillverkning av lanseringsvolym och så vidare innan produkten kan lanseras. Mm. Och Strategin för att ta de här produkterna till marknaden, är det genom en partner eller hur arbetar ni där? Vi har valt att enbart arbeta genom partners, så vi utlicensierar rättigheterna till våra produkter till större läkemedelsbolag. Det har vi gjort framgångsrikt på våra två första produkter, med Stada och Bajen respektive. Vad är det mest spännande som vi kan förvänta oss från X-bray här nu framöver? Ja, det handlar ju givetvis då om det här USA-godkännandet för Ximlusi, vilket bör komma inom en nära framtid och sen ser det mera en lansering i USA. Sen är det ju att följa den fortsatta försäljningen som växer nu med ungefär 25 per kvartal av Sibylisi i Europa och också se fram emot lanseringen av en så kallad förfullt spruta första kvartalet nästa år vilket vi förväntar oss ska öppna upp nya möjligheter i Europa. Det är nog det, det, det som är mest spännande under det här året. Då. Kul! Intressant att följa er resa Martin. Tack så jättemycket för att du kom hit! Tack så mycket!